Tjena XT, Andreas Söderberg här. Min polare lurade bort mig på en grej idag som visade sig vara jävligt roligt ändå. Jag lovade han att jag skulle följa med på det här. Jag lovade han att jag skulle följa med på den här grejen igår när vi var ute och drack. Så jag säger som så här, lova inte saker när du är full liksom. Du ser hur det blir. Men jag hade i alla fall tänkt att gå in och överraska min brud så här. Hon har ingen aning om att jag har gjort så här. Följ med bara så ser vi hur det går. Filma upp det här. Men det syns inte när du har den där. Va? Det syns inte när du har lovat. Nej, det är bra. Jag ska ju ta den med fram. Det blir kul. Du, Palle, kan inte du smyga fram lite snabbt och kolla om hon sitter i kassan? Ja. Gör det. Titta var du. Ja, men... Hur känns det nu då? Jag vet inte, mitt hjärta slår 180. Men tycker ni inte han är snygg? Fett snygg, eller hur? Jättebra, jättehumor. Snälla säg att hon är i kassan. Blir ni inte lite sugna på en liten puss? Så jävligt. Det gick bra. Står där borta och fick ett skatt. Är det sant? Ja. Så, ge kameran till Palle. Då kör vi. Okej, nu kör vi. Vart står hon? Står vid kassan. Står hon vid kassan? Ja. Ser du inte att jag har gjort någonting kanske? Du bara ignorerar mig helt och hållet. Jättedålig reaktion.